Jag kommer vara vitsen med det. What? Ah! Kanske. Nej, du får köra in i det här. Annars, detta Sanktimetalaget här som står mellan oss och jävlig god pudder. Rätt och slätt. Att det här ritar här. Barnen är det. Mamma. Bara hoppas att himmel öppnas så blir det se på, han har fått goggle till. Ja. Åh, så här du. Ja, du har fått på dig jävlar. Det har du, ja. Jag har fått en dritt.